snodde jag till en annan låt och blev ekonomiskt oberoende. 3 sekunder varje fredag förmiddag spelar Radio Gävleborg den trudelutten som jag gjorde på något program Sök och Finn, vet du. 3 sekunder varje vecka. Ni kan tänka er stimpengarna. Hur som helst så gjorde jag små, små saker av det där riffet. Jag vaknade upp i en fikaminsfotölj. En gubbe skällde när jag ryckte vid där han sa: vad gör du här? Och hur har du kommit in? Vem du än är, ta och skynda dig, försvinn. Jag blev glad att jag står så långt utanför små, små saker som de gör. Små, små saker som de gör. Så jag gick ut och jag satt väl med där. Den stora stigen började kunna kallas väg. Och räkna pengarna jag inte hade kvar. Då kommer Tommy, ge mig allting som han har, för han mår bra. När han får komma lite ovanför små, små saker som han gör. Små, små saker som han gör. Det står en tjatgubbe här. Min lilla tjej, hon är sötast på jord. Så jag går ner till vita kåken där. Nyckeln har jag sen, den kallas in ryssar. Jag knallar in, jag vill inte gå här själv. Jag mår bra när hon säger att hon lever för små, små saker som vi gör. Små, små saker som vi gör. Jag mår bra när hon säger att hon lever för små små saker som vi gör.